ska vi tanka för första gången. Och vi har hittills kört 758 kilometer på en tank. Ganska bra. Välkommen till Venedig! Nu har vi kommit till Venedigs kändaste bro, Rialtobron. Reaction video. Tycker du? Jättevackert. Här är en massa små butiker, men jag tror de är öppna på andra sidan. Ja. Kanske lite svårt att få med en selfie här. Vi går vidare. Nu är vi på Piazza San Marco. Ja. Första gången du är här. Yep. Nu ska vi se reaktionen. Hänger du med? Ja. Typ dit. Oj. Oj, det hade jag inte förväntat mig. Markusplatsen. Så nu ska vi kolla efter de äldsta kaféerna i Venedig. Jag vill hitta Café Florian som är liksom, sägs att Casanova fikade där. Hey. Ser du här? Här är Café Florian från 1720. En kaffe kostar 6,50. En Coca-Cola kostar 12. Cocktails 22. Vi vandrat lite här i Venedig stan och vi åker ut till först Murano glasön, alltså Murano glas är världskänt. Mm. Så vi ska ut dit och kolla lite och sen vidare till Burano som ligger efter det och sen tillbaka till Venedig. Så det tar nog ett par timmar det här. Vad är klockan nu? Jag vet inte, för min klocka bredvid bilen. Ja, så vi får se här nu. Ja. Nu är vi på väg. Där borta är Venedigs kyrkogård och vi ska till Murano här borta. Då har vi kommit till Murano, glaskonstens ö. Varmt.
glasugnar, bränneri, glasbränneri. Alltså, Venedig är jättevackert men också jätteturistigt. Men att komma ut hit till Murano, jag säger inte att det inte skulle vara turistiskt här, men det är i alla fall mindre människor, åtminstone nu, och minst lika vackert. Nu har vi anlänt till Burano, pittoreska Burano. Med färgglada fiskarstugor. Nu har vi besökt Venedig, centrum, Murano och Burano. Snart måste vi äta. Vilken tyckte du mest om? Estetiskt Burano. Fast vi inte har varit här så mycket längre än typ 5 minuter. Men det är för att det är fint och lugnt och det är inga turister. Ja. Men alla fyra på sitt sätt. Det är jättehäftigt med glaskonsten på Murano. Och så kommer tillbaka och går på det museet. Ja. Glaskonstmuseum. Men det här är nog oslagbart med de här husen. Alltså. Jättefint. Drömmer om att se en solnedgång i Venedig. Ja, och nu har vi fått uppleva den och upplever. Ja, det är så vackert. Det är Alfieros berg. Har vi varit här sen? Halv tre. Och klockan är 9:45 typ. Så vi har varit i Venedig, vi har varit i Murano, vi har varit i Burano och sen åkte vi tillbaka hit till Venedig från Burano. Mm, så sen gick vi. Ja, jag tror vi har gått typ nästan 20 kilometer nu. Vi kollade senast, då var den på 14, men då har vi inte ens hoppat av båten ju. Nej. Så det var en bit. Och nu åker vi hem till Risera och imorgon. Vi får se. Häng med!